Kelly. Spännande ju. Såg du dem eller? Jag såg en hurrikan. Ja. Ja, det var två. Jag sköt nummer... Du sköt på den bak. Ja, exakt. Det var två. Jag hade inte de kommit. Alltså jag ser ju om ni kollar dit. Var det fler eller? Det kommer Greta upp från D14. Ja. Ja, Kalle, jag sköt ju en med grisarna. Ja, du sköt. Kul. Ja, jag sköt den bakersta. Den sprang ut. Kalle dog efter den ett tag. Sen släppte hon. Ska vi se. Kan få ja, det här går över gränsen när som helst. Ja, jag kommer ner. Här får vi momentum. Det var ju uppenbart. De var där länge, de var riktigt länge alltså. Ja. Och sen till slut bara går de loss. Ja. De var imponerande. Ja, det är kul. De hade ju lika gärna kunnat sticka ner här ju. Ja, vad satt du? Du satt ju där och hattade.